Att göra dokumentären Skinheads var både intressant och jobbigt, men också lite ledsamt. Det var mycket fylla, bråk och stök, men också nära samtal som berörde mig om deras hårda, självförbrännande liv. Det var nu många år sedan vi sågs, men jag har ofta tänkt på de här killarna och gänget och undrat vad som hände sen. Nu är de snart i 50-årsåldern. Hur blev deras liv? Vad gör de? Har de familj, barn? Lever de överhuvudtaget?